Ni kanske undrar varför jag gör en så komplicerad dammtätning. Och det kan vara så att den här kragen som går ner här, den har rätt mått för lagret. Och det kan vara så att jag svarvar bort för mycket material här vars lagret ska sitta, men det skulle jag aldrig erkänna. Tips från coachen, sätt inte in styrstammen i styrkronan när det är presspassning före man provar gängorna. Det blir ganska mycket jobbigare så här. Ja, inte så hemskt lyckat med den här biten. Den är nästan 1 mm för tunn där och 0,2 för tjock där. Den måste ha flyttat sig medan jag fräste. Så nu kör jag har ingen mer fyrkantstång, så jag får köra med rundstång. Stucker av en bit i svarven, får jag göra en ny. Så, ibland tar det lite längre tid än man förväntar sig. Jag har tagit hela eftermiddagen och gör de här 4 bitarna. Så att de är i rätt storlek nu att utgå från. De är 1 mm längre per sida, så att jag har lite att ta när jag fräser radierna. Annars, det måttet är vad det ska vara och det måttet är vad det ska vara. Ja, det är väl bara att köra vidare. Kanske ni undrar varför jag använder en kantavkännare varje gång och inte bara använder ett materialstopp. Och det är en bra fråga, för det undrar jag också. Men nu är jag snart klar. Här måste man tänka efter lite, för att den här kanten här är den jag måste gå efter. Jag kan inte gå efter den kanten. Eller ja, om alla mått var perfekta, men det är de inte. Den här botten, den hamnar ner mot styrkronan, så jag mäter därifrån till mitten av hålet. Så jag vet att styret hamnar precis i samma höjd på det här överfallet som på andra överfallet. Fan, det är ju helt rätt. Hur gick det här till? Jag måste mäta igen. Det där som jag fräste av nyss, det är för att man ska få den så att den sitter mot på ena sidan. Här sitter den mot helt. Och sen drar man upp den skruven där, då klämmer den, för att den vickar ju nu. För det här hålet i mitten är precis samma diameter som styret. Där, jag satte i gaffelbenen. De här verkar passa bra. De måste komma precis rakt uppifrån. Lite svårt att få i, där klickar den i. Det känns bra. Och så överfallen. Måste gänga igenom hela, jag har inte gjort det ännu. De här skruvarna går precis igenom så att de hamnar jämnt med på undersidan. Börja på fästet i krossplattan, där blir övre fästet. Jag har bara fräst den till typ rätt mått, så jag ska börja göra alla detaljer nu.
Sist jag höll på med det här fräsämnet, då fuckade jag upp den så att den är typ 1 millimeter mindre i tjocklek där än där. Så nu tänkte jag se om jag inte kan fucka upp den en gång till. Och ja, jag vet att det är dåligt för skruvstycket att sätta en bit på ena sidan men ingenting på andra, men jag klämmer inte speciellt hårt och det här skruvstycket är inte helt rakt från början av någon märklig anledning. Så allting verkar passa, framskärmen sitter där, krossplattan sitter där. Jag fick ju göra om de här nedre fästena. Ja, jag fick designa om dem för att de passar ju inte. Det CC mellan skruvhålen här är precis 100 mm och jag hade fräst spåren 85 mm CC. Jag vet inte hur jag fuckar upp det måttet av alla mått man kan få fel. Men det gjorde jag tydligen. Så nästa steg blir väl att börja montera den på hojen. Ska jag kolla vars jag ska borra hål för styrstoppen och lite sånt där.